2 är kör. Vänster 6120. Vänster 5, höger 6100. Höger 6120. Höger 5 över krön, vänster 5 med 100. Höger 5, lite krön i, vänster 5 minus. Till höger 6, 100. Höger 5, 30. Vänster 5 minus. Till höger 6, 60. Höger 5 över krön, 40. Vänster 4 plus, nyper över litet krön, 100. Vänster 5 minus över krön, till höger 5, 80. Höger 6, 120. Höger 4 plus över krön, 80. Vänster 5 minus. Till krön, till vänster 5 minus. Höger 5. Vänster 6 till höger 5. Vänster 5 minus. Höger 6, 60. Vänster 4 plus till höger 6, 80. Break, höger 4 minus till vänster 6, 120. Höger 5 till vänster 4. Till höger 4 minus. 120. Vänster 5 plus över krön 60. Vänster 5 minus öppnar över litet krön. Höger 5 minus, pass upp till öppen vänster 1 i vägskäl. Pass upp här nu. Höger 5 minus till öppen vänster 1 i vägskäl, 60. Höger 6 genom bom, nyper, 100. Vänster 3 plus öppnar, 100. Vänster 6 till vänster 6 för Bjälligtorn, 120. Höger 3 halvlång, nyper, 200. Vänster 4 plus, extra lång, 150. Höger 6 över krön, 100. Höger 4 plus, 80. Höger 5, 100. Vänster 4 plus, halvlång, 80. Höger 6, 120 över litet krön. Vänster 4 plus, 80. Höger 3 förbi vägskäl, 350. Lite krön förbi Älgtorn, 150. Vänster 6, 120. Höger 4 plus, lång. Till vänster 5 minus, 120. Vänster 5 minus, 120. Vänster 5 minus, 100. Höger 5 minus, 150. Passa upp, höger 1 i vägskäl här borta sen nu. Höger 1 i vägskäl, 80. Vänster 6, 60 över krön. Höger 5, nyper 4 minus. Höger 5, nyper 4 minus. Till vänster 4 plus. Gupp, 150. Passa upp, höger 6 över lyft 20. Vänster 2 är borta nu. Höger 6 över lyft 20. Vänster 2 minus, 50. Höger 2 minus över krön, 60. Vänster 3 till, passa upp. Höger 2 ner över krön, trångt där nu. Höger 2 ner över krön, trångt. Vänster 5 upp till. Vänster 4 plus över krön, 60. Höger 4 minus, 150. Vänster 5 till höger 3 minus. Till vänster 2 plus över krön. Höger 3 minus till vänster 2 plus över krön. Till höger 4 plus, till vänster 4 över krön, 50. Höger 4 plus, 50. Höger 4 plus över krön, till vänster 4 minus.
Till höger 640. Kort vänster 2 bak älgtorn. Öppnar halvlång nu. Kort vänster 2 bak älgtorn. Öppnar halvlång. Till sprätt. Vänster 5 minus 40. Passa upp vänster 2 minus över krön här nu. Vänster 2 minus över krön. Till höger 3 plus. I vänster 3 minus. Nej, höger 3 plus. I vänster 3 minus 40. Höger 5 är lite krön. Nyper 4. Upp 40. Krön 30. Vänster 3 minus nu. Krön 30. Vänster 3 minus 40. Höger 3 minus över krön. Till krön. Vänster 5. 40. Höger 2 sen. Vänster 5. 40. Höger 2. 60. Höger 3 plus, omgående vänster 2 minus, varning till krön ner, höger 2 smalt. Höger 3 plus, omgående vänster 2 minus, till krön ner, höger 2 smalt, till pass upp vänster 2 minus, feldoserad halvlång nyper. Vänster 2 minus, feldoserad halvlång nyper. Höger 4. Här har vi höger 4 till höger 5, till pass upp, dum uppen vänster 1 öppnar nu. Dum uppen vänster 1 öppnar. Höger 4 plus, nyper 3. Här har vi höger 4 plus, nyper 3, 80. Pass upp, vänster 4 över krön ner. Vänster 1 i vägskäl, gick ytter. Pass upp nu, vänster 4 över krön ner. Vänster 1 i vägskäl, gick ytter. 180. Vänster 5 över krön 60. Höger 5 över lite, krön 200. Vänster 4 plus, halvlång, öppnar och nyper. Till höger 2 nyper. Här uppe är höger 2 nyper, till vänster 4 minus. 60. Vänster 2 plus. Här är vänster 2 plus, till höger 4 plus över krön 80. Höger 4 plus över krön. Vänster 5 minus. Till höger 6. Till vänster 5 minus 50. Halvdum höger 3 minus här borta sen. Halvdum höger 3 minus 40. Krön vänster 5. Kings upp 150. Höger 4 över krön. Öppnar och nyper minus. Ner över krön. Vänster 3 plus. Nyper minus här. Vänster 3 plus. Höger 6 över krön. Vänster 4 60. Höger 5 minus. Vänster 4 plus, halvlång, nyper över krön 80. Höger 2 plus, öppnar över lyft 60. Vänster 4 över krön 60. Vänster 4 plus, krön i halvdum, höger 2 minus där bort nu. Krön i halvdum, höger 2 minus 50. Höger 5 minus över krön 50. Vänster 2 plus, 120. Höger 4 minus till vänster 4 minus, 120. Vänster 5, 60. Höger 4 plus, nyper något över krön. Vänster 4. Höger 5, öppnar och nyper, pass upp, lyft 50. Vänster 5 minus 80. Vänster 4, höger 5 över krön. Vänster 5 över krön till höger 4 plus, öppnar 60. Pass upp, lyft förbi lada, 120. Höger 5 till vänster 5 över krön, 60. Pass upp, sed vänster 2 plus. Till höger 3, 50. Vänster 5 minus 50. Höger 5 minus 60. Lite krön 60. Höger 6 över lyft till vänster 6 100. Höger 6 50. Vänster 6 till höger 4. Nyper över lite krön. Här borta höger 4 nyper lite krön 50. Vänster 4 över krön 100. Vänster 4 plus 120. Vänster 3 plus halvlång. Till höger 5 minus över krön 60. Vänster 4 80. Vänster 5. 120. Höger 5 över krön 50. Höger 4 över krön 100.
6 är 180, pass upp. Vänster 2 i vägskäl trångt, höger 5 över gupp. Vänster 2 minus i vägskäl trångt, höger 5 över gupp 40. Vänster 2 plus, Kings 80. Vänster 4 plus till höger 4 minus, lång 150. Krön 60, vänster 2 minus upp 60. Vänster 4 över krön 30, höger 3 minus nyper. Krön, vänster 5 minus 40. Vänster 3, 80. Vänster 4 minus 120. Höger 4 plus förbi älgtorn öppnar till lyft 120. Höger 5 över krön förbi älgtorn 60. Höger 4 till vänster 3 plus lång över krön, nyper något. Till höger 6 upp 40. Höger 2 60. Vänster 3 halvlång 100. Höger 4 plus till vänster 4 plus över krön. Till höger 4 plus över sprätt. Till vänster 6 över krön. Till vänster 4 40. Höger 4 över krön 60. Höger 5, krön 100. Lite krön förbi älgtorn 180. Höger 3 plus 60. Höger 4 30. Passa upp halvdum, vänster 2 lucka nu. Höger 4 30, halvdum, vänster 2 lucka. Till höger 5, vänster 5. Höger 5 upp och så är det krön i vänster 2 här nu. Krön i vänster 2 till höger 4 över krön. Till vänster 5 minus 40. Höger 6 över krön 40. Vänster 3 minus till höger 4 minus 60. Vänster 4 plus till höger 4 nyper. Till vänster 2 minus över krön, pass upp nyper. Vänster 2 minus över krön, pass upp nyper. Till höger 5 minus över krön. Nyper lång. När höger 5 minus över krön. Nyper lång och så nyper han 2. Han nyper 2 här nu. 2 minus. 2 minus. 50. Vänster 5 till vänster 2 plus. Krön höger 4. Till vänster 4 över krön. Till höger 1 i vägskäl. Det är höger 1 i vägskäl här borta. Till krön i höger 5. Till vänster 5 minus, till höger 5 över gupp 60, höger 3 till krön 80. Så här, passa upp höger 1 i vägskäl, lucka. Jag borta höger 1 i vägskäl, lucka nu, 50. Vänster 5, 60. Krön till vänster 5. Till höger 5 över lite krön, passa upp 40, kort, höger 2 smalt där borta, höger 2 smalt, 40. Vänster 2 plus över krön, ner. Höger 5, 80. Höger 3 minus till vänster 4 plus, 80. Höger 4 plus, nyper något. Till vänster 4, öppnar och nyper något. Kings 120. Vänster 6 över lite krön förbi älgtorn, nyper 4 plus, nyper 4 plus här. Höger 6 till höger 3, 60. Vänster 4 minus förbi älgtorn, nyper 3. Till höger 4 plus, 150. Höger 5 minus över lyft förbi älgtorn, öppnar 60. Passa upp, vänster 4 minus över sprätt 80. Vi. Höger 2 är borta, vänster 5, 80. Vänster 5 minus till höger 4 plus 60. Vänster 6 över krön 100 förbi älgtorn. Vänster 4, krön 80.
Vänster 6, krön ner. Höger 5 för Bjelliton 60. Höger 5 till break. Pass upp vänster 5 minus. Till vänster 4. Smalt höger 2. Vänster 4 smalt höger 2. 50. Vänster 4 80. Höger 4. Till vänster 4 upp. Till höger 5. Till höger 4 plus förbi träd nyper. 60. Vänster 4 plus förbi litet krön. 150. Vänster 4 plus förbi litet krön. 150. Vänster 4 plus 150. Höger 5 förbi älgtorn krön 150. Vänster 4 plus till höger 6. 150. Krön vid älgtorn 100. Vänster 1 i vägskäl. Här nere vänster 1 i vägskäl. Till vänster 5. Höger 5. Till vänster 3 plus 80. Bro 200. Höger 4 plus. Höger 4 till vänster 3 plus. Nu är det höger 4 till vänster 3 plus 60. Höger 5 minus förbi lada 80. Vänster 4 plus. Pass upp. Nyper över lyft. Ner 100. Höger 3 plus till vänster 3 minus nyper över krön, håll in. När det är vänster 3 minus nyper över krön, håll in 120. Höger 6 över krön 80. Höger 5 Kings 200. Så vi passar upp vänster 5, omgående höger 1 i vägskäl bort nu. Omgående höger 1 i vägskäl. Vänster 4 plus över gupp, nyper. Höger 2, vänster 1 i vägskäl. Nej, höger 2, vänster 1 i vägskäl. 100. Bra. Mycket bra Pontus. Jag känner.